Johansson, jag kan huska mig att det är söta musik och gör inte det här höra ursliten från Berlin och Moskva och Stockholm. 6 höjrsmatcher på i 6 campingen. Jag håller vid till Berg väl nökter och ser där inne och kunna sponsorera på all. Ursliten är ju otroligt flott. Det är ganska det som det vant av oss att det får in i samstarv vi på all att han kommer nog att göra något fri kan man säga. Vanta är vana mest. Så hoppas vi att hellre fram. En gång månadsrätt till att han har i Dubai. Ja, hur så länge är det så att man är en bara arg ut till att vara en 2 år eller så där. Ja, han var för ett år. Så det var spännande att veta om Dubai kommer att lägga press på sponsorerna och ganska. Det är säkert vi får följa det som är press. Tällis. Nej, kanske kan glädje helt den gamla. Tällis, ja. Ja, är det så till att vi tar emot en utdelafalt som du har sponsorerat och här som ursliten telefonen är infria kan man säga. Tällis. Det blir bara med gott samstarv här vi har sett några mål som fyrbils är rosten på fina mat allt. Ja, tack för Leif Holm, stjärna i Leif Moore som alltså är huvudstol